Ja, hej, Mats Kinnvall, chefekonom på Teknikföretagen. Du har tittat på coronapandemin, både hur viruset sprider sig och hur de här restriktionerna har påverkat ekonomin. Vad är det du har kommit fram till? Ja, vi har ju 3 kvartal nu plus några månads indikatorer. Både vad det gäller smittspridning och dödsfall som alla talar om, men också de ekonomiska konsekvenserna. Och det framträder en del intressanta mönster, tycker jag. För det första kan vi ju konstatera att vissa länder följer oerhört kraftigt under framförallt andra kvartalet i år vad det gäller ekonomin. De studsade också upp väldigt kraftigt. Andra länder som Sverige till exempel, vi hade ett stort fall också i Sverige, men det var inte studsen tillbaks lika kraftigt. Och det är ganska naturligt, för att mycket av den här rekylen som vi fick, det var ju uppskjuten efterfrågan som man inte kunde genomföra under våren. Så de länder som föll mest, de studsade också upp mest. Men det var också så att många länder på kontinenten, de öppnade sina ekonomier och avvecklade restriktionerna betydligt mer än i Sverige. Det bidrog också till att den här studsen i många länder i Europa blir större än i Sverige. Det är en observation man kan göra. Så att de allra flesta länder, om man går 3 kvartal in i det här året, där BNP-utvecklingen, alltså den ekonomiska utvecklingen, var väldigt likartad om man summerar alltihop. Vi har fastnat ungefär på samma nivå allihop. Men det finns några undantag, och det är då Spanien, Storbritannien, Portugal och några till som drabbades oerhört mycket hårdare än andra. Och det är också naturligt, för där är ju turistnäringar är väldigt tunga. Turismen har ju mer eller mindre stannat upp. Storbritannien är en ekonomi med väldigt stor tjänstesektor som också drabbats väldigt hårt. Så det finns lite skillnader i mönstren, men många länder har haft ungefär samma ekonomiska utveckling. Om man tittar på utvecklingen lite senare, om man tittar sedan i somras eller sedan i höstas, vad kan vi se då för mönster i sjukdomsutveckling och påverkan på ekonomin? Ja, tar man sjukdomsutveckling, vilket jag tycker är väldigt intressant, så jämfört med i våras, då var ju Sverige ett av de länderna som hade absolut snabbaste spridningen av virus och också största uppgången i dödsfallsfrekvens. Så är inte fallet under hösten, vilket man lätt kan få ett intryck av. Det var ju andra länder som drabbades snabbast av den här andra vågen och stängde ner sina ekonomier väldigt kraftigt. Sverige har ju också gjort det. Men följer man den ekonomiska eller rapporteringen i medierna, kan man ju få en känsla av att Sverige återigen är en värsting vad det gäller de här pandemirelaterade frågorna. Men så är det ju inte alls, utan i procentuella tal så har ju Sverige ett av de länderna som har haft minst ökning av både smittspridning och dödsfall jämfört med de flesta andra länder. De länder som stängde ner kraftigt i våras, öppnade upp igen i somras, de har också fått stänga ner väldigt kraftigt igen. Därför att de har mycket hårdare virusspridning och mycket fler dödsfall i relation till startpunkten än vad Sverige har. Så nu under hösten så har Sverige haft en ganska låg ökning av insjuknande, så att säga. Vilka mer länder ligger på ungefär samma nivå som Sverige? Ja, det är de nordiska länderna fortsätter att ha procentuellt sett svag, en liten ökning av både dödsfall och smittspridning. Alltså, det har de ju haft hela tiden. Så att även i våras så var det ju de nordiska länderna som stängde ner. De hade också en svag smittspridning och de har det fortsatt. Andra länder i Europa som också stängde ner hårt, de har fått en mycket kraftigare andra våg. Så det verkar finnas en nordisk, gemensam nordisk faktor här, bortsett från Sverige då, som drabbades väldigt hårt i våras. Men just nu så är det de nordiska länderna som klarar sig bäst, skulle jag säga, i procentuella ökningstal i dödsfall och nya smittade. När vi har tittat på detta, vad tänker du att vi kan ta med oss nu i debatten här i Sverige om hur hårda restriktioner ska vara och också när vi tittar framåt? Ja, jag tycker att det känns som att man från politiskt håll inte riktigt har tagit till sig den här bilden som jag just förmedlar, att det är inte så att Sverige återigen är en värsting vad det gäller smittspridning och vad det gäller dödsfall. Vi har en ökning också här, men den är måttlig jämfört med andra länder i procentuella ökningstakter. Det känns ju lite konstigt att vi nu ska stänga ner samhället igen och hårdare än på många sätt nu i Sverige än vad vi gjorde i våras, med tanke på att utvecklingen inte alls är så dramatisk som den var då. De ekonomiska skadeverkningarna riskerar ju att bli väldigt, väldigt allvarliga nu när vi stänger ner samhället, speciellt nu i slutet på året här med tanke på julhandel, med tanke på alla de evenemang och event som är kopplade, som brukar ske under slutet på året.
Så jag tycker det känns lite grann ologiskt att man nu återigen sätter en enorm press på besöksnäringar, på transportnäringarna, på delar av detaljhandeln som redan sviktar väldigt hårt med tanke på att krisen inte alls är lika allvarlig, tycker jag, ur virusperspektiv som det var i våras. Tycker du vi tar i för hårt i Sverige när det gäller restriktioner kopplat till coronapandemin? Jag säger så här, det är väldigt svårt att dra ett streck eller göra en summering av vad man har gjort och vad man borde ha gjort. Det kan vi inte göra förrän coronakrisen är bakom oss, hur nu det kommer att se ut. Men just nu så känns det inte motiverat, tycker jag, att ta till så hårda restriktioner som man gör nu med tanke på smittläget och med tanke på de stora ekonomiska kostnaderna som riskerar att dyka upp. Tack så mycket.